Touch på nu. Jag ska komma här. Olga, det vill inte flytta så jamar lite. Lägger allt ner. Resume? Jag kanske inte upp efter. Jag har inte sett till det. Nej! Stop it! Nej! Du suckar. Okej, där drev mig. Att jag punched it to death. Att jag rejst nu. Jag klarar Shimmer. Du ser inte blåa klostande. Jag klarar Shimmer. Kan man hoppa dubbelt? Alltså, stöt ner och sen hoppa så kan du stå upp i luften. Yes! Yes. Jag är bra. Ta fel upp i 18 FPS. Det är allt detsamma. 18? Hoppa Fríði. Så don't jump, står text i här. Super Mario, kan man hoppa här? Nej! No! Fräta luften nu. Ska bro? Du spatsar på Mario för Fríði. Det är 28 FPS. Because fairy hour. Så ringte... Så. Jag kan nu får det upp i 3 två. Pröva att gå av. Nej! Kan hoppa här. Du kan styra effects. Kanske Ja, det går just ner. Nu klarar jag neckbärs att spela. Åh, jag sa inte det! Du vinner det. Det lever som är expertis ner. Ett tog bäst plattformen, tog du bättre first person shooter och sådär. Jag klarar super! Du klarar! Nej, vilken skläver du är ner. Men jag sitter klur. Let's play Jazz and Jack Rabbit. Det här spelet är awesome. Ja, så kvitt med. Åh, nu! För jag hickade mer, så splittje. Det vill vara pimp tjättan. Jump now. Yes! No! Huh? Oh yeah! Man kan boxa ner. Okej. Freaka fan. Scout timing. Just for test. Ja, ett Simon. Oh yeah! Ja, du är Simon, men du är Fríði. Very like him. Lightly? Yeah. Börjar se så. Hörde det jag? Good. Tink! Inte där. Ja, shit. Du går hoppa in för rätt luften. Nej! Jag vann ena för den här level, come on. Fire sen. Upp ja. Så är Tap lightly, Fríði. Ah, shit. Jag kunde inte köra med det. Du var ska banna men neck värre. Det är fräcken som spelar Castle Crashers multiplayer. På egen Castle Crashers? Nej, det ska jag. Nej! Okej. Vi är klara nu. Kom on, vi är klara där. Come on. Okej. Stod vad det. Jag vill bara helt blinka glunner. Okej, klara det nu. Do it, Fríði. Vi kan göra det nu. Hoppa ner. Jag ska gå inte. Jag klarar inte styra. Hoppa öppet. Easy. Yeah! Släpp det med. Jag hoppar inte. Det kanske.
Det är så stein som trappade igen det blir. Fire the hole! Händer det i hoppet bara? Nej! Det är så som Mario. Jag vet jag hoppar bara onket. Att det här steinhånden här är bara disappearing and shit. No! Jag vet att han röjer sig för. Älter. Förbränter drypen skåren och priggar er. Apo jag hade. Just go, let me just go. Just go already, man. Jag klarar det. Jag vann nu. Nu vars det gott. Jag har prövat banan för så. Hacker. Yeah. Pretty much. Men du har kontroller, inte? Jo, vad gör du här? Du hoppar här, Vad är det så svart? Mikkeln är så bockar den ner. Det är så sjukt! Jag vet, det ska vara så precis. Minns du hoppar en för rätt i doften? Ja, hacks. Nej, du frätar bara. Och kika inte här? Mikkeln? Yeah. Ja, bro. Gott el åt det. Och det här tänkte jag här, det tjatar. Just go, Louis. Did you mind att räkna med? Och nu? Det är ju en chans. Du lever. Nej, det är inte. Hur ska man klara det? Kan man kanske hoppas längt? Ja. Du, det kör inte man. Du hackar. Ja, nej. Vad tajmar det gott? Man kan inte. Man kan hoppa så längt med där. Jo, man kan. Okej, man kan. Man kan akkurat. Ja, Färden vad gör det? Okej, det här detta steg är bullshit. Jag ser det där, det är så bullshit, guys. Au. No, counting on you, Levi. You're nice. Okej? Okej, man börjar vid så här. Och man är så här. Ska du nu? Det är så nice det. Ass. Okej, så... Levi, precis köra det med. Jag drar en hoppa på boy, yes! Äntligen. Du frätar jag ju. Börja berätta här, Levi. Levi, du hackar. Du hoppar bara igen nu. Det är det bästa vi inte. Rambo. Nej, klart chatter. Yeah. Yeah. Jag vann en bana alltid. Men inte mer. Jag vet aldrig. Kan få det? Bye. Apo, jag glömde. Levi, inte du snäckte dig. Damn it! What? Jag är klar då. just for lols. Spann är så nämligen. Never my ass. My ass. Nej! Whoa! Oh, free you ass!
Knew it! De skulle känna faktiskt. Du snäckte atter. Men jag inte för... Kan jag? Jag ska säga att det här. För jag ser för att vi är uppe till plattformar för att vi är ute på ballan och allt shit händer. Spelsa får inte göra mer, det är ett laxta. Oh, effekt. The freaking Super Meat Boy all over again. True. Bara att det var freaking V-sync, va? Ja? FPS är så van allt. Alltså, till att spela sin nya spel. För inte spela 3-2. True that. Okej, var ska jag få börja? Du ska börja där. Du fista. Man kan hoppa och prompa. Rädda för högt. Hade bort klara. Tänk att köra det där! Åh, jag ser! You stupid ass. Nej, jag klarar det. Nice for you. Jag får nu. I know. Jag har dubbelt hopp förvirrad med. Jag köper framför. Jag kan köra det här som är nice nu. Jag tog först bara Everest där till toppar. Klara det. Han blir runt trappor här, Everest. Det var så Du trappor här, bara hoppa på er då. Okej. You're welcome, Maria. Kanske upp. Oh shit. Kanske galle. Vad bra. Nej. Ja! Jag vann. What? I shot bullet at that Maria. Be careful. Jag fick följa. Det vi fan att show det här. Så bra. Look at me, bro. Look at me. Look at me. Shit on that. Vad kommer att? Inte prata försvaren. Okej, fett då. Shit. Jag vet inte riktigt så vet jag klarar det. Wow, Levi. You're gangster shit by there. Gangster. Kanske jag går bort. Vad är det där för näka? Vad är det? Så det blow. It's crazy. Du klarar det med. Henry. Kan sakka karriere? Gasto. Karriere. Gasto. What? Nej, what? Vad är det ska du inte? Vad karriere? Kan du dräpa mig så? Gasto. Jag vet inte. Gasto. Lät ju det. Sitter bara där säger när man flickar vojar. Och under fistet och bara ett ny. Bloody Highland, Trapland, okay. Yeah. Highland. Cause we're all high. Guess. Okay, pro-master. Jag hoppar för långt upp allt, Levi. Yeah, I got shit. Lägga där.
Den läkaren bara Trapland excellent. Such the beat, Jammer. Orat which lag. Bloody Trapland. Oh my god. Lag, man. No. Klarade du ikke? Men jeg skal klare det. Fuck! Don't worry, jeg kind of the master of... Nei, jeg faktisk ikke master of platforming til. Så min bare bullshit. No! Okay. Yeah! Seriøst? Yeah. Du vannst? Yes. Du vannst? Yes.